grymt bra. Och 47,1 kilometer står det på inbjudan att det är. Och det kan vara så, Jesper, att vi ser fel på våran distansangivelse. Mm. Men vi gör så gott vi kan. Jag spelar in dagens happening, men jag streamar inte. Härligt, 2:20 kvar. Det blir grymt bra, hörni. Ja, lite förvarning på mig då. Börjar det skjuta som bara ändå på alla andra sticklar som Jajamän. Självklart. Plikten kallar i sådana fall. Det är helt lugnt. Vi har en säker plats i högsta divisionen i B nästa år också. Liksom, ni kör så jävla bra. Så vi ska bara ha kul, grabbar. Vi ska åka och känna att vi har kontroll på det här loppet så gott det går. Sen har vi massa andra SZ-åkare, men ni känner igen er själva. Okej, 1:30 kvar. Härligt, grabbar. Alltså, det kan inte vara ett bättre lag i Nimes. Ni är riktigt jävla grymma bra på det här. Och vi ska verkligen utnyttja att ni är bra i Swift-teknik, för att det kommer vara många nybörjare i Swift som är vattmonster och starka, men de kommer hänga på snöret ibland när de inte vill, och ni kommer att ha kontroll istället. Jesper och jag kommer försöka ha lite helikoptervy i många lägen så att vi kan se hur klungans dynamik rör sig lite också. Eller hur, Jesper? Ska försöka i alla fall. Ja, lycka till då, killar. Kör hårt. Lycka till allihopa. Ha det kul. Jobba. Var glada. Så var lite vakna i sprinten också. Det ja. Kanske spricker av kanske. Tempoökning i sprinten upp på kanske 450-500 watt för att ändå drafta med i den tempoökning som blir. Gärna i framkant. 20 sekunder kvar till start. Och så är det bara att kommunicera med oss. Nu kör vi, grabbar. Kom igen nu. Kommer att följa. Följde du också från startpen N på E, Jesper? Ja, precis. Då kommer du se. Ja, exakt. Du kommer inte kunna ändra så mycket, utan du ser, eller du kanske kan ändra ändå, men du ser att den ligger kvar där tills vi släpps iväg. Då får vi tillbaka in. Jättebra, så det är inget konstigt. Jo då, det går att ändra vi med Companion-appen, det är ju bra. Ja. Och jag har Swift Power Live-sidan upp också, så jag kan kolla lite grann där. Jättebra, jättebra. Härligt jobbat. Riktigt bra kört, hörni. Ja, min bild hackar sin helvete. Ja, så kan det vara då. Nu blev det bra. Okej. Ja, det är mycket grafik. Det är många som startar. Det är mycket grafik på samma gång. Så ha tålamod om det inte är någonting ni uppenbart kommer ihåg att ni måste ändra på. Men sitt med bra bara. Härligt. Ja. Ser ut som att alla håller ihop än så länge. Ja, riktigt bra kört. Bra. Härligt. En solid grupp som har kommit iväg. Försök att
inte kör på för hårt. Försök att dra ner lite, snåla lite till på watt så att ni inte trycker på onödigt mycket. Mycket bra kört. Du behöver inte komma för långt fram, Mikael, utan ligg lugnt och fin. Nu är det kontrollerat och lugnt, bra tempo. Så ja, härligt hörni. Hur ser det ut? Är det utdraget eller? Ska kolla. Nej, det är ganska en ganska kompakt peloton, ja. Ganska klassisk bil på. Det fåtal åkare som har släppt, ett par tre åkare som har släppt där bak, men annars är alla ihop fint. Ja, ni sitter riktigt bra med. Och första spurten är vid 10 km. Jajamän, det är långt kvar tills den. Så kolla. Nej, jag tänker att första spurten är vid 47. Ja, just det. Första spurten som ni går på, ja, blir 47. Nej, men Mikael, för att vara exakt, första sprinten är vid 12 km, för ni har ju en lead in också. Så att ni hade, ja, 12 km kommer nog troligtvis stå på era. Bra kört. Det kommer lugna ner sig tempot hörni. Särskilt om ni håller er en bit bakom så känns det lugnare och skönare. Försök att inte komma för långt fram, för är ni längst fram och puttar så kanske grafiken inte hänger med och ni råkar vara längst fram och tar all fartvind i 48 km timmen. Kalle Sim ligger jättebra, plats 70-80. Funkar hur bra som helst. Jag hoppar bakåt och kollar hur många som är med i tätklungan. Och vi har... Här, där börjar det tunna ner. Vi verkar ha alla med. Det är 116 stycken med i klungan. 116 stycken med i klungan. Faktiskt inga bakom. Jag tror på Swift Power så är det... Kanske 10 åkare bakom nu, men de är 30 sekunder bakom och mer. Ah, det är kanske, det. De har haft något problem kanske. Ja, så 116 stycken sitter med i tätklungan. 116 stycken. Ni förstår vad stor klunga det är. Så ni har marginal framåt och bakåt. Det kommer vara platt, böljande parti lite längre fram. Sitt bara med. Härligt. Försök att hitta lite extra vila så att ni inte känner att det blir för ansträngt. Jättebra kört. Grymt bra kört. Mycket bra kört. Bra Jönsson, ligger jättebra placerat. Långt bak, ta det lugnt. Inget team som trycker på där framme. Jesper, då, kom ihåg att vi kan bara se 100 pers. Om de är 116 och man är längst bak så ser man inte alla. Så lite brasklapp för det då. Men mycket bra hörni. Lite. Ja, det är, nej, alltså det är ingenting som någon fara. Det är någon som sticker lite längst fram bara och trycker på. Får lite tristess liksom och trycker på. Men bryr inte om det. Ta fram och kolla lite. Bra Ängel. Första ordentliga backen är ju akveduktkommen och den är ju 13 km först, så det är ganska långt dit. Ja. Ja, men ni sitter med jättebra grabbar. Våga släpp lite på trycket så att ni sitter och draftar i alla fall, för att sitter ni och trycker för mycket, det är som när man kör TTT. Trycker man för mycket, det blir totalt jävla onödigt. Man kommer liksom inte fram, man ligger i sticky draft och bara bränner sig. Så våga snåla och drafta med. Ta några djupa andetag och känn hur ni kan ligga rätt stabilt på lite lägre watt. Det är platt.
Ska snart åka upp på en liten bro, men det är den lilla, lilla backen upp på bron bara. En liten, liten false flat stigning upp här på bron. Jättebra kört, Mimer. Riktigt bra, lugnt och skönt framåt nu bara. Och så är ni uppe nu. Låt favoritlagen vara längst framme, alltså vi är ju favoritlag, men de som ligger före oss i ligan, låt dem vara där framme och bränna sig. Ni kommer att vara med och spar på krutet. Gör inget. Går det bra, Micke? Jag har inte problem med min jävla fläkt. Ja, okej. Okay. Det är bra. Jag följer dig, Mikael. Ja, det gick bra. Fan också. Sen kan du sätta på och hätta sladdarna nu. Hätta sladdarna. Var försiktig. Ja, grymt bra. Lugn och fin, Mikael. Du ligger så bra med, Mikael. Det är lugnt. Vinkla den mot mig. Och sen vinkla den. Vinkla lite mot mig nu. Ja, precis. Nej, bra, Mikael. Så ja. Lugn och fin, Mikael. Lugn och fin. Bara flyt in. Det är lugnt, det är lugnt. Det var bara att du hamnade längst fram. Jag känner låser sig. Ja. Lugnt och fin. Oj. 116 stycken åkare med, så ni kan hålla lite koll i högerspalten vilken plats ni ligger på. Då vet ni att ni har jättebra. Vinkla mot mig. Det blir kanon, hörni. Sätt på tvåan, nummer två. Shit, det är 100 grader här inne. Ja, det kan det vara skönt med en fläkt. Ja, perfekt. Skitbra. Mycket bra. Bra fixat. Bra fixat, Mikael. Okej. Okay. Kommer komma in i ett litet böljande parti snart, men det är fortfarande platt, platt, platt. Riktigt bra kört, hörni. Vi har snart kommit upp i... Står det 7,8 på era? Eller står det något annat? 7,3. 7,3. Okej, okay. Då går den, sticker den iväg för oss då. Ja, okej. Okay. Då är det fortfarande... Ja, lite knappt 5 kilometer kvar till första sprinten, och det enda som kommer hända är att det blir en tempoökning där. 12 kilometer alltså. Bra, hörni. Här kommer lite lättböljande parti, lite upp och lite ner över åkrarna. Det är riktigt härligt kört. Och sitt tryggt i draften. Försök att slå av lite till på takten, Mikael. Du behöver inte köra 370 watt, jag lovar. Lägg dig hellre på typ stabilt 290 watt i såna fall eller något sånt där, och så ligger du stabilt där, ja. Så ja, bra. Och så var kylig och låt liksom folk passera lite, för du har bättre draft längre bak. Okej. Okay. Du ser, du behöver inte, precis. Bra, bra, bra. Jättebra. Lugnt och fint. Jämnt och fint, för då kommer det att löna sig. Annars fastnar man i sticky draft. Ni har så otroligt bra draft i klungan om ni inte håller på att ta er framåt eller bakåt drastiskt, utan ligg jämnt och fint och bli inte stressade ifall andra flyger förbi eller någonting. Klungan är jättestor. Superbra, Mikael. Lugn och fin. Sänk pulsen. Sitt med lugnt. Nu kommer det vara superplatt. Fortfarande. Det är 114 åkare med i första klungan. Det är i princip intakt fortfarande.
Mycket, mycket, mycket bra Mikael. Mycket lugnare och jämnare nu. Mycket bättre så. Jättebra, istället för att fladdra upp för mycket. Jämnt och bra. Hitta bra ryggar och bara lås det på ryggarna. Snyggt. Nu kommer det komma en liten knix upp här. Det är bara att öka på med 50 watt. Så sitter man med i backen upp. Det är en pytteliten backe. Pytteliten backe. Sitt bara liksom med. Inte trycka för mycket. Och så är ni uppe och så är det nedför på andra sidan. Jätteskönt. Och så är det platt, platt, platt efter den här. Mycket bra kört, Mimer. Jättebra kört. Hemligheten är verkligen att våga lägga sig på en jämn och lite lägre watt än konkurrenterna. För trycker de väldigt mycket för hårt, det enda de gör är att hålla på och åka fram och tillbaka som en jojo. Jättebra, Engel. Exemplariskt bra, långt bak. Mycket bra. Jesper, har du lust att lägga dig längst fram och vara med liksom ganska långt fram, så ligger jag längst bak. Kan försöka. Den här, det går inte att scrolla i högermenyn på Macen. Jag vet inte var det är. Nej, ja, just det. Men ja, just det. Man får klicka sig fram. Det tar kan inte Anders köra tag och gå fram en stund bara? Ja, precis. Nej, lag... helt vänta. Ni ligger så bra där bak. Alltså, jag är så stolt över er att ni tar den här platsen här bak. Det kommer vara platt, platt, platt nu, hörni. Genom hela allén. Ligg bara lugnt och fint. Det är en lång, lång allé. Det är bara svagt, svagt uppför, men inte mycket uppför. Utan ligg bara... Ni har så bra draft. Och sen lika mycket som det går upp för här kommer det gå ner för på andra sidan. Så att lika mycket som ni tjänar på att drafta här nu i långt bak, lika mycket kommer ni tjäna om ni fortsätter att ligga längst bak när ni nu är uppe på toppen alldeles strax. Och sen så åker vi ner för om 50 meter. Så då kan ni slå av ännu mer på takten över krönet här nu. Och sen ner för här. Jättebra. Vila, vila, vila. Jag har koll på fronten nu i alla fall också. Ja, men kanon. Jag tror att Klaus Möller och de andra kommer försöka ligga längst fram och hålla koll. Men det, alltså, vi ligger så bra och vilar oss här nu. Det är så mycket bättre att ligga här bak stabilt i svansen än att ligga mitt i klungan och åka fram och tillbaka som en jojo och stressas av det. Lite utdraget i mitten på klungan nu ser det ut. Nu är spurten, så att nu kommer vi att hålla tempot i tempoökningen som blir. Bra. Sitt med i den tempoökning som blir. Och så länge det inte står liksom 5 meter close the gap så har ni jättebra draft. Jättebra, Jönsson. Du har perfekt draft här. Ligger helt perfekt i sweet spot. Ni kan börja slå av på takten nu, ni som är längst fram. Alltså plats 80 och framåt är helt lugnt. Så ja. Det var ett fåtal som slog sig om den spurten. Det var ingen av våra bekantingar vi kunde se. Nej, är det någon som fortsätter att trycka eller slog de av på takten? Nej, de har slagit av skulle jag säga. Ja, de har slagit av på takten längst fram. Ligg bara i ledet. De snyggt ligger kört. På två. Bra. Ni är snart i kapten tror jag. Ajajaj, ni behöver inte stressa fram. Det är ett långt, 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 långt led. Ni har lika bra draft. Var kyliga, var kyliga. Bra, ni kommer att komma framåt. Allting kommer att tryckas ihop innan vi går in i akvedukten. Så att, håll jämnt och bra tryck nu. Ligg fram och så börjar ni om 20 sekunder påbörjar ni en körning. För då går det upp för. Om 20 sekunder börjar uppförsbacken. Så börja backen tidigare om ni vill. Jättebra. Så, nu kan ni börja gå framåt. Snyggt kört hörni. Riktigt, riktigt bra kört. Bra Petter.
Han, jag har en lucka här på 100. Ja, det är lite, ja, det är lite lucka i mitten nu. Var beredd. Två sekunder upp. Okej, okay. Hoppar vi bak. Ska låta andra dra eller ska jag rycka i kapp? Nej, men vi hoppar bak, vi kommer. Jag ska se, 100. Ja, men nej, du låter andra dra. Låt andra dra. Ligg med jämnt och bra. Ja, jämnt och bra tryck. Jämnt och bra tryck och låt de andra dra. Bara efter att jag gubbar i tät. Ja, lugn och fin. Mycket S längst fram nu. Ja, okej. Ja, det är... Kalle, du har många bakom dig, men det repet går ju där, tyvärr. Aj, aj, aj. Bra kört ändå, Kalle. Vi får se ner för. Ja, vi får de se. Kör rätt, de kör hårt längst fram nu, men det är väl en kompoäng? Ja, bara, ja det är bara för att det är poäng. Ja. Och Kalle, ja. Du lägger dig, du har ändå, jag kollar bakåt, du har 7 åkare bakom dig. Så att det kommer att, du kommer att komma ikapp folk och ni kommer att komma ikapp folk tillsammans. Det kommer vara många som bildar klunga bakom. Håll jämnt och bra tryck och så bildar du, försöker du gå upp i rygg på nästa möjliga klunga som bildas. Mycket bra kört, Kalle. Shit. Bra, hörni. De har slagit av helt längst fram i alla fall. Så att, ja, det är bara det att det blir så mycket snabbare nedför. Men Kalle, det är bra kört. Bra, grabbar. City draft. Försök att ligga med på jämnt och bra tryck. Härligt jobbat. Bra, Jönsson. Riktigt, riktigt bra. Snyggt. Bara helt i draft hela tiden. Bra, Jönsson. Bra, Petter. Kanonbra, Engel. Nu kommer klungan tryckas ihop jättemycket. Och ni ser hur svansen är på klungan. Den kommer att tryckas ihop. Bra kämpat. Känner ni att ni kommer in i tätklungan så kan ni slå av på takten. Titta på översiktsbilden. Jättebra kört. Bra, Kalle. Nu får du vila, Kalle. Du har gjort jättestrålande jobb där. Vi kommer att hämta in några till eftersläntare och det kommer inte bli så många sekunder. Men vi ska se. Det är ju viktigt att de andra bakom får komma i kapp också. Det är en större klunga bakom. Eller nej, det är bara några stycken. Okej. Okay. Ja, det kommer en stor. Det är bra. Jag kände att jag låg lite långt ner om du drog igång. Ja. Ja, det... Det blir så jävla lång svans liksom. Ja, det blir en väldigt lång svans, absolut. Innan. Men stämde det att det var vid 12 kilometer som sprinten var? Ja, det... Ja, jag tror det. Ja, och alltså det... Ja, vi kunde ha passat på lite bättre där, men det är klart det blir utdraget. Man måste sitta med i tempoökningen och det är klart det är så jävla surt att det knipsar av precis framför en person. Men vi kan säga så här, det har knipsat av rejält, så nu är det bara 72 stycken med i tätklungan. Eller hur? Det står 87 på Swift Power, men den är ju lite, den uppdaterar väl inte varje... Nej, jag ser... Jag var 71 när alla längst bak. Ja, 72, 73 närmsta jagande. Så att... sitt lugnt i klungan nu. Och Kalle, ni kommer att klumpa ihop er, så åker du där istället. Det blir shit happens, men du ska bara sitta med. Du kommer komma i kappen klunga som är Kalle Lövenborg och lite annat folk också. Så att... Grymt starkt av det och ändå avancerat så mycket i akvedukt kom. Det var väldigt starkt. Jag förstår att du hade mycket, mycket pang-pang i benen. Men det... Det vart lite väl långt och utdraget. Ja, fan, det fick jag inte ligga så långt bak.
Nej, inte innan sprinten då, men det var, vi tar på oss det i teamcar, jag missade det. Grymt. Nästa sprint om 1,5 ungefär. Japp, ni kommer att se att ni passerar igenom det här vinodlingslandskapet. Det kommer lite tält, sen kommer det komma ännu lite mera tält och lite böljande. Så den är lite lurig den sprinten, men helt rätt. Om 1 kilometer så är sprintportalen och det kommer att vara en markering här nu. Som kommer komma upp snart för er att det är ballon reverse sprint. Det är fortfarande en bit kvar, men... var med i den tempoökning som blir. Ni ser borta i horisonten till vänster, där är sprinten. Det är som är fram och kör. Längst fram, jag kan kolla, längst fram har vi tyskar. Ganska många tyskar. Vi har dig längst fram. Vi har några portugiser. Här uppe på den här knölen här så börjar sprintsegmentet. Den lilla toppen ni kommer upp på nu. Här börjar sprintsegmentet. Så det blir tempoökning eftersom att några trycker aerohjälmar och trycker allt vad de har. Så att några enstaka som går, ja precis. Vi har några svenskar som går också. Jakobsson försöker att höja tempot. Han avbröt nu. Ja, de avbryter. Men bra, sitt lugnt och fint där. Bra, Hellström nu. Bara lugnt och fint. Det är långt kvar, så de längst fram. Vi håller koll på dem. De har slagit av på takten. Det är ingen som fullföljer tryck. Så de längst fram trycker 1 watt per kilo längst fram. Det är Pritchard, Hick, Augsten, Anhöj, Slabnik. Slabbing. Ja, det är bara att känna in här nu när ni hämtar in de som har spurtat. Ser ut som att ni klarar den där riktigt bra. Isaksson hänger och sladdar som sista person på plats 72. Borde komma upp alldeles strax på min skärm här. 72 ser ut som på Swiss Power också. Ja, 72. Nu ligger han i svansen. Det är ganska rutinerat för att nu finns det inga incitament för att sticka. Det finns verkligen inga incitament för att några skulle dra nu. För nu kommer det vara böljande och platt. Och sen så kommer ni komma bort till de här kurvorna och 500 meters backarna nedför och uppför 3 stycken. Så att lugnt och fint. Kolla upp i högra hörnet hur lutningen är. Höj blicken och titta och försök att hänga med i hur det kurvar sig lite här nu då. Så sitter ni med och får med så att det känns logiskt var ni ligger placerade. Klungan jag har ingen placering. Nej. Nej, jag vet. Ja, men ni ligger bra. Jag kan kolla om jag får upp. Jag tyckte jag såg dig där alldeles nyss. Du var ganska bra uppe där. Nej, men jag är med liksom, men jag ser inte min placering. Nej, då. Ja, precis. Jag kan kolla om det hugger till och visar för oss grafiskt istället. Det tar lite tid innan den tänker, för det är många som roterar plats när ni ligger mitt i klungan. 50 får jag upp på dig, Engel, just nu. 52, 49, 47, 45. Och sen nu är det ju längre fram, så den laggar ju lite. Ja, nej, det är lugnt. Jag vet inte att det laggar. Det har uppe i 3 minuter. Ja, jag förstår för det. Men det laggar för oss också. Men alltså, det är så mycket grafik som ska behandlas. De hinner inte ge er vilken plats ni ligger på, utan de gör allt de kan i Swift för att ge er grafiken istället var ni ligger. Och Kalle, ni ligger ungefär 1 minut efter. Ja, jag ser dig i Swift. Ja, gör det, vadå? Följ med dig. Yes, hörni, nu är ni uppe på ett litet krön. Här kommer det gå nerför nu. Så hitta lite snålåkning nerför. Det går nerför i 2 etapper. Mm.
och fin. Det kommer inte att hända någonting här ännu. De första, alltså de här kommande 800 meterna kommer inte att hända någonting. Jättebra kört hörni. Sitt bara med i den kungan som är. Vågar ni lägga er längre bak så gör ni det. Men annars känner ni att ni vill ligga långt fram, gör det. Men ligg inte längst fram. Superbra kört hörni. Bra, nu är det snart slut på det här lilla småböljande. Och sen så ska vi åka upp en liten sväng. Först är det nedför, ganska långt nedför. Sen är det uppför och sen börjar den långa nedförsbacken som är 500 meter nedför. Så ligg stabilt i klungan och gör er beredda på en liten stigning upp här nu. Den är bara 20 sekunder uppför. Sen kommer det bli nedför riktigt länge. 10 sekunder kvar tills ni är uppe. Härligt, ni bara flyger upp här. Här vid tältet, runda hörnet så är ni uppe på platån. Jättebra kört. Snyggt. Och snart så kommer det gå ner för istället då. Nu är ni uppe på platån här. Härligt jobbat. Snyggt kört hörni. Sitt bara med i draften. Nu kan ni ha råd att hamna långt bak. Det är helt okej att hamna långt bak nu. För nu kommer fältet att tryckas ihop. 500 meter nedför. 500 meter nedför. Vila, vila, vila. Vart eftersom ni hamnar i bra stabil draft. Vila, snåla på watt. Först kommer ni ner här. Det är långt ner. Det är flera kurvor kvar ner. Så bra, så ja. Och så runt här och sen så nästa vänster så är ni längst nere. Jättebra kört. Härligt. Och så kommer ni igång och så kommer ni med fart framåt. Perfekt hörni. Riktigt, riktigt bra att ni sparar er där. Och så lugnt och sansat uppför. För det behövs ingen vansinnestryck uppför. Härligt. Alldeles strax har vi tagit halva backen uppför också. Tack vare att ni har sån jäkla hög fart. Ni ligger så bra i draften. Ni riskerar inte att komma längst fram. Riktigt bra. Halva backen avklarad. Nu kommer en liten knäppa här med lite brantare. Så då möter vi med lite mera tryck i pedalerna i kurvan runt här. Mycket bra. Bara lite lagom så ja, det räcker. Så sitter ni med över krönet om 5, 4, 3, 2, 1, 0. Nu är ni uppe. Då går ni och hittar bra ryggar. Och sen så draftar vi nedför. 500 meter igen nedför. Riktigt, riktigt gött. Ni vet hur ni hamnade senast. Anpassa er. Kolla, jag kan räkna ner tills ni är längst nere. Ni kommer vara längst nere om 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Nu är ni längst nere. Då åker vi upp en backe till. 500 meter. Den första gick ju jättesnabbt så att det är lugnt. Ni har så bra draft. Ni är så jävla skickliga. Så att det är ruskigt bra kört. Ni har redan klarat halva backen upp nu. Jag har bara 10 sekunder kvar på backen. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Nu är täten uppe på backen. Nu hänger vi med bara över krönet. Och så blir det 500 meter nedför igen. 500 meter nedför. Och nu är backarna slut. Så här nere efter de här 500 metrarna nedför. 250 meter kvar nedför. Då kommer det bli platt, platt, platt. Så vila, vila, vila nu. Hela fältet kommer tryckas ihop.
Sitt med i klungan, gärna i mitten av klungan. Njut av att hamna någonstans i mitten av klungan. Inte för långt fram. Vila, vila, vila. Titta vad det trycks ihop nu. Vila, vila, vila. Jävlar vad bra kört. 500 meter kvar till backen börjar. Ta lite att dricka, ta lite energi. Jävlar vad bra kört, grabbar. Jönsson, Engel, Hellström, Molin, Olsson. Så jävla bra. Sim, sjukt bra kört. Ligg med i klungan där bara. Det är platt, platt, platt. Mycket bra kört. 250 meter kvar till backen börjar. Ligger ni längst bak så kan ni påbörja och gå framåt nu. Ni kan påbörja och ta er framåt i fältet om ni ligger längst bak. Så är vi med. Går vi in i backen med lite högre fart än alla andra. Backen börjar nu. Jättebra, Engel. Riktigt, riktigt bra, Jönsson. Bra, Hellström. Häng med framåt. Häng med framåt. Riktigt bra. Vi startar en klocka. Det är bara en minut kvar på första backen. Härligt. 55 sekunder kvar. Riktigt, riktigt bra kört. 50 sekunder kvar. 45 sekunder kvar. Fan vad bra placerade ni är. Riktigt jävla bra kört. Hitta jämnheten. Ni klarar av det. Bra. 25 sekunder kvar. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Nu är ni uppe på platån. Riktigt, riktigt bra kört. Här har ni jättebra draft framåt. Ligg och hitta ett jämnt och bra tempo där ni draftar med framåt. Häng med dem som drar er framåt i täten nu. Så att ni inte behöver inte komma längst fram. Det är en egen utbrytning där längst fram. Det behöver vi inte vara med på. Men åh, vad bra ni kör. Oj, vad bra kört. Så går vi in i nästa backe om 5, 4, 3, 2, 1, 0. Bra. Ruskigt bra. Backarna går jättefort för att ni sitter så bra i draften. Så ni behöver inte trycka på hårdare än vad ni gjorde förra gången. Jättebra kört. Ruskigt bra kört. Bra jobbat. Kämpa på. Bra, mycket bra. Det är Janne Jakobsson som har dragit på det. Så konkurrenterna får göra dragjobbet och ni ligger med så bra. Härligt jobbat. Vi går in i den här backen. Nu är det, ni ser toppen på backen uppe vid slutet av träden där och de gula fälten. Där uppe kommer böjen, då är ni uppe på nästa platå. Det är bara om 25 sekunder. 25 sekunder, 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Nu är ni uppe på platån. Samma sak igen. Bara lås er på ryggar som tar er lite lätt framåt. Bra. Riktigt, riktigt bra kört, hörrni. Inte långt kvar nu. Nu krigar vi på. Det blir kortare men lite brantare backen nu. Kortare men brantare. Räkna ner åt er. 40, 39, 38, 37, 36, 35, 34, 33, 32, 31, 30, 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23, 22, 21, 20. Ja, vilken då? Ingen ny här, va? Nej, ni får ny power up uppe på toppen. Bra, ni får ny power up uppe på toppen. Så använd power up om ni behöver. Men riktigt, riktigt bra. Ni är uppe på platån nu. Härligt jobbat. Uppe på platån, härligt. Snyggt. Det kommer vara 2% slutning här nu. Så jävla bra kört.
Sitt med, kom framåt om ni kan lite till, bara för att få bättre draft när det dras ut. Våga, det är sista stigningen nu grabbar, vi kommer räkna ner åt er. Kniga på nu, så jävla bra kört. Riktigt, riktigt bra kört. Jag räknar ner åt er. 40, 39, 38, 37, 36, 35, 34, 33, 32, 31, 30, 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16. Kom igen nu! Bra jobbat! Och det går lugnt i täten, går lugnt i täten. Häng på, häng på, häng på, häng på. Bra, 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 bra. Sista platån nu alldeles strax. 10, 9, 8. Ni kommer upp på platån alldeles strax. Härligt, här plattar det av. Fortsätt att håll tryck. Håll tryck, så går vi in i sista stigningen alldeles strax. Här är platån, ni är uppe på platån nu. Jävla bra kört. Mycket bra. Riktigt jävla bra krigat. 4% slutning, platån är slut nu. Härligt, nu tar vi fart sista biten. Nu är det bara 25 sekunder kvar till toppen. 25 sekunder kvar till toppen. Ni är så jävla bra. Ruskigt bra krigat. Härligt, nu det, kör vi. Det går av runt 50 plats 20, har det gått av. 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Nej fy fan vad bra kört grabbar. Ruskigt jävla bra. Bit in för att komma upp i bra ryggar. Så ligger vi med över krönet. Härligt. Så jävla kungar är ni. Ni behöver inte stressa någonting nu. Vila, vila. Ligg i draft. Och så ska vi gå ner i supertack om 5, 4, 3, 2, 1, 0. Nu kan ni sluta trampa och gå ner i supertack om ni har bra draft. Bra jobbat. Supertack. Supertack. Så jävla bra. Här vid slottet kan man ligga på lite, lite granna. Bara trampa 200 watt. Bara för att ha lite tryck i pedalerna. Och sen går ni ner i supertack igen om 3, 2, 1, 0. Bra. Snyggt. Jävlar vad bra ni är. Jävlar vad bra ni är. Hur många är det kvar? Ja, ska... 45-50 ska jag säga. Ja, 45 stycken. Supertack. Lång bit nu grabbar. Och så är ni beredda och trycker vila, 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 vila. Och sen så möter ni med 200 watt i pedalerna om 5, 4, 3, 2, 1, 0. Nu kan ni trycka till 200 watt bara. 200 watt. Och sen så kan ni gå ner i supertack igen nu. Härligt. Ni kommer gå ner i supertack nu, för nu blir det brantare över krönet. Så vila, vila, vila i kurvan här nu. Snyggt. Vila, vila, vila. Jävla vad bra ni är. Riktigt bra. Supertack hela vägen nu. Så jävla bra. Alltså vilka hjältar. Vilka hjältar. Vila, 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 vila. Supertack. Lite till. Och så börjar ni trampa om 2, 1, 0. Bara lite lätt. Lite lätt, lite lätt. Över krönet. Det är en lucka efter 40 ungefär nu också. Så att, Ja, och så supertack igen nu. Supertack, supertack. Härligt, supertack. Vila, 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 vila. Är Jakobsson inhämtad eller? Är han fortfarande något? Ja, han ligger... han är inhämtad. Han är längst bak i första gången. På 40 eller 39 plats. Ja. Alltså ni ligger med alla fyra i tätklungan. Det är 39 stycken i tätklungan. Grymt bra kört. Det kan jag definitivt med av oss. Alltså, vänta, ni ska snart få svar. Nu får ni börja trampa. 200 watt, 200 watt, bara 200 watt. Lite lätt tryck i pedalerna för att bara sitta med när ni nu går ur supertack allihopa. Bra! Snyggt. Vila, vila, vila. Flowa med bara. Vad var frågan? Ni är fem med. Det är bara Kalle som inte är med. Alla fem övriga är med. Alla fem är med. Helt makalöst bra grabbar. Det är grymt bra. Grymt bra. Hur fan vad bra är det? Ja, det är hittills är det bästa
bästa tävlingen. Absolut. Alltså jävla bra. Kalle hade suttit med också. Det är bara otur och jag tar på mig det där också. Jag var inte observant nog att ropa när det blev närmare sprint. Det är klart man inte ska ligga långt bak då. Men shit happens. Hörrni, nu kör vi för Kalle också. Grymt. Hörrni, sitt lugnt och fint. Det kommer inte finnas någon som hämtar in bakifrån. Så ni kan bara enjoy the draft i den här stora klungan. Ruskigt bra kört, Mimer. Lugn och fin. Det kommer gå lugnare nu. För folk som har tryckt på upp för är helt jävla brända och kommer att behöva vila lite. Vi har en liten bit kvar till backen börjar. Ja, backen gick ju galant. Jag var nervös att det skulle gå sönder ännu mer. Mm. Ja, men det gäller att ta den i etapper och hinna få lite mental återhämtning och sen bara kriga på. Kroppen är fantastisk på det sättet. Ja, men bra, att du räknar ner och sånt där, det var ju kanon. Ja. Så att det var ett mål liksom. Ja, man får stycka upp den i delar och så går det lättare. Det är skitbra, grabbar. Riktigt jävla bra kört. Det är den här klungan som kommer hålla ihop. Vi har en tempoökning som kommer att ske. Men återhämta er. Våga ligga en bit bak. Men vi närmar oss faktiskt backen nu. Så att inte för långt bak. Utan ligg liksom och lås er i svansen. Men inte längst bak i svansen. Jättebra, Jönsson. Bra, Engel. Bra, vi har... Johan Jansson ligger och drar i andra klungan. Ja, så in i helvete. Tyvärr kommer han inte hinna i kapp då. Det är Anhöj också. Vi ska se. Han försöker att komma i kapp. Men tyvärr, det kommer inte att gå. Ni går in i backen om ett litet tag. Ska se, vi ska köra igenom. Vi har en... Bra, bra. Vi ska slingra igenom här. Och sen snart så kommer backen nu. Då blir det tempoökning igen. Skit i dem bakom. Det är någon S-tätta som drar längst fram. Ja, längst fram. Ja, det är David Liva, eller? Ja, men han råkade vara längst fram ett tag här. Vi ska se. Låt dem i sådana fall hålla på så. Det är helt lugnt. Det är inte David Liv nu i alla fall. Nu börjar backen om 100 meter. 100 meter börjar backen lite svagt uppför. Så det enda ni behöver göra är att sitta med. Och det blir i etapper igen. Så vi kommer att köra uppför. Jag kommer räkna ner åt er igen. Så 15, 14, 30. Alltså... Nu kör vi etapper hela vägen upp till terrasserna. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Nu är ni uppe på den terrassen. Sitt bara lugnt med. Så kommer vi upp, så går nästa backe nu. Den är en kortare backe. Den är ungefär 15 sekunder totalt sett. 15, 14, 13, 12, 11... 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Nu kommer det vara platt ett längre parti runt om här. Och sen så går vi in i nästa backe. Så kör vi runt här. Perfekt. Så ja, bra. Liten lätt knicks. Och sen börjar segmentet. Reverse akvedukt. Kom. Mycket, mycket bra kört. Och då kör vi den här backen nu. Är ni med så börjar den om 5 sekunder. Och så sitter vi med i den tempoökning som blir nu. Nu kör vi. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Grattis, grabbar. Ni sitter med så jävla bra. Sitt med i den tempoökningen som blir. Men den kommer inte bli så mycket våldsammare än så här. Jävlar, vad bra kört. Ja, de slår av längst fram. Ja, de slår av längst bak också. De som har försökt att dra och dra och dra slår av nu också. Så tyvärr, Johan Jansson drog i 3-4 minuter solo och kom inte med. Hörrni, njut av nedför nu. Njut, njut, njut. Så jävla härligt. Till och med så att i nästa nedförsbacke har ni chans på supertack om ni sätter tajmingen bra.
Men den backen kommer här nu nedför. Om ni vill gå ner i supertakt så gör ni det. Men det är bara en kort kortis. Så ja. Och sen trampar vi på igen. Snyggt. Och sen kommer nästa kortis alldeles strax. Här går vi ner. Och så kan man gå ner i supertakt igen om man vill här framme. Snyggt. Det är så korta sträckor så det är knappt värt det. Men ni kommer ikapp dem som var i sprinters nu. Härligt hörni. Vila. Riktigt bra kört. Vi har en dryg kilometer kvar till sprinten. Det är bra. Det är fortfarande 41 pers med tror jag. Alla klarade med sig över den där kommande. Jajamän. Hörrni, ta det lugnt nu. Alltså så jävla imponerande att ni satt med. Fem stycken hörrni. Nu kan vi verkligen börja planera för en bra spurt här sen. Ni ska bara sitta med. Det blir en tempoökning nu. Vi närmar oss sprinten. Tempoökningen sker nu. Vi åker in i sprintsegmentet. Det trycks lite fjädrar, det trycks lite. Nej, det blir inte så mycket. Det är väldigt trötta ben nu på många. Så många är trötta. Vi ska se vad som händer längst fram. Vi har några svenskar som också går. Ja, Hellström. Ja, har rätt poäng då. Ja, Hellström. Ja, snyggt. Bra jobbat. Anders också med där. Ja, jag vet inte varför Jönsson spurtade, men han försökte också. Okej, Hellström 3, Jönsson 4. Det är bra. Vila nu hörni. Spara er till spurten istället. Det var så tungt med folk där framme, det var därför. Jajamän, jag förstår. Ni blev sugna. Så längst fram, ni har 2 sekunders lucka. Så sitt lugnt och fint bara. Och sen så kommer ni bli inhämtade med ganska hög fart. Så kommer de nu i en klunga bakom. De kommer i 48-49 km i timmen, så trampa igång nu. Så sväljs ni in i klungan. Klungan är ganska kort, så ligg med ändå liksom i lagom tempo. Bra. Bra hörni, bra. Riktigt snyggt. Det är fortfarande 41 personer med. Ja, det är bra. Det kunde ha gått helt rätt, Jönsson. Nu vet vi. Nu har vi testat spurtbenen också och börjat värma upp för det. Ingen risk att sitta och bli kall. Jag ser inte vad du är, Erik. Det var det undan att jag gick ju. Ja då. Nej, jag skulle inte. Jag bara åkte mig i rösten. Ja, det var läge för det. Ja, det var lågt hängande frukt. Det är helt rätt, Jönsson. Det hade lika gärna kunnat blivit någon extra poäng. Så det är rätt att gå. Nu återhämtning nu, verkligen. Jönsson ligger väldigt strategiskt, eller vad säger jag, Jakobsson ligger absolut sist. Han tar svansen, han ligger liksom och draftar optimalt nu. Så han ligger och draftar i 190 watt, längst bak i stickidraften. Så att det är verkligen ett pro-tip att våga lägga sig längst bak. För det är ett parti nu som är väldigt platt. Så våga ligga långt bak och bra Jönsson. Alltså, ja, jag menar, superviktigt nu att vi sparar oss. För nu ska vi försöka komma topp 30 med så många som möjligt såklart. Grymt bra, det här kan vi grabbar. Om du får gissa någon ställe där någon kommer försöka. Ja. Förutom typ sista kilometern eller något sånt där, vad tror du då? Ja, men det är så många bra i den här klungan. Så klungan kommer, det kommer att bli klungspurt. Det finns inte en chans att någon kan solo köra eller att 4 stycken kommer kunna dra ifrån. För att klungan kommer vara angelägen om att komma med i sådana fall. Är det en som sticker så kommer den personen kanske att klara det ifall det är sölåkning hela vägen. Men så fort 2 personer har stuckit, då utlöser det en reaktion där alla börja öka tempot och några ivriga börja trycka. För då tänker de att de kan ansluta med 2 och 3. Att de är de som kan göra utbrytningen och lyckas. Och då tar hela klungan fart. Så att det kommer fortfarande handla om att göra en optimal spurt från 400 meter. Och det är verkligen guld om ni har bra power-ups. Absolut, har ni inte bra power-ups så drafta med. Ni märker själv hur Jönsson... Eller vad säger jag...
Erik sa det, att det var bara att sitta med där framme liksom. Man sugs med, så att man ska ligga med topp 10 placering liksom och bara sugas med och kunna svara och kicka till ifall det blir plötsliga ryck liksom. Och vi kommer hålla örnkoll också. Så nu är det, det är en kille som försöker sticka, tror jag, eller? Ja, det gör det. Men alltså, han kommer inte ifrån. Jag kan kolla lite hur det går. Han låg på rätt höga vapp, så jag... såg inte oavsiktligt ut, men... Nej, precis. Det är väl han Breckman, eller vad heter han? Breckman, ja. Ja, en tysk. Han ligger runt 5 watt. Ja, han har 14 meter och han ligger på 5 watt per kilo. Så att han verkar han slå av, så... Helt rätt. Han gjorde väl ett liten koll bara. Det är folk kommer att testa, men folk har inte samma kapacitet som igår när det var en kille som lyckades rycka på 13-14 sekunder. Men jag ska inte svära på att det liksom, vi ska hålla ögonen öppna. Jesper, bra observant. Det är mycket bra. Ja, det var jag som fick möte av en cyklist. Ja, det var Anders Olsson som kanske var lite sent till start eller något. Han ska köra in sin poäng nu. Ja, den var ju lite otur. Ja, hörni, böljande. Håll koll bara, vila ner för. Hörni, det här kommer gå riktigt jävla bra. Alltså, absolut bästa laget utplockat. Ni är supergrymma på Swifta. Sitt lugnt och skönt. Ni vet att vi har örnkoll på klungan. Vi kommer att ha så bra översikt på det här. Så våga vara där bak och ta lite superdraft. Åk bak och vila någon minut längst bak. Det är långt kvar. Ni ser på era nedräkning hur långt det är kvar. 7,2. Ja, 7,1 kilometer platt. Det finns egentligen inget scenario som gör att vi som lag kan missa taktiskt om vi kör passivt nu. För att det enda som skulle kunna hända är att en person sticker och att hela klungan ignorerar det, som sagt. Men sticker 2-3 stycken, då kommer hela klungan att öka tempo och ni sitter bara med. Så att vi känner oss rätt trygga med det. Ja. Och det är fortfarande 41 personer med. Och det är många konkurrenter som har bränt alla spurtmuskler de har redan. Så de kommer bara sitta och liksom kunna göra såna här medelmåttiga 600 watts spurter. Och det kan vi lägga in ganska långt i förväg för att sitta med i framkant när tempot ökar. Och sen trycker vi till våra spurter och gör bra. Jävlar vad bra kört, hörni. Vill ni ta lite snabb energi så får hjärnan lite socker också. Eller benen får lite fräsch snabb energi eller vatten eller vad ni vill. Bara ni tar något så ni har lite, passa på. Jävlar vad bra ni är. Riktigt, riktigt bra kört. I SZ-väg så har vi Gellerstedt sitter med, Jakobsson sitter med, sen har inte jag sett så många andra. David Liv är med också. Ja, David Liv är med också. Vi har Marcus Andersson och Johan Jansson en och en halv minut bakom. Ja, förgäves. Ja, absolut. Nej, men de får ligga i den klungan. Det är inte, de vill ha ett bra träningspass liksom. Det är, låt dem köra. De samlar ihop. Det är... Nej, alltså verkligen succé, hörni. Bästa teamkaren utan tvekan. Ja, men ni gjorde så jävla bra backe. Så jävla grym, och vi ska verkligen spurta för Kalle Sim också. Jag får ta på mig den, så jävla bra. Nu har vi ändå 5 av 6 stycken med. Jag hade också flygit av där längst bak i svansen. Jag hade nonchalerat där lite. Nej, det var surt. Men nu jävla ska vi visa hur jävla bra swiftare vi är. Och så ska ni bara drafta stabil
testa och lägg dig en bit under 300 watt Nolin, så att du ligger stabilt, för nu är du framme i täten och nosar, även om det inte syns för dig själv, så ibland så är du längst framme liksom. Så att lugn och snåla och lägg dig hellre jämnt på 200 watt istället för att bobbla mellan 400 och 100. Så där ja, nu är ni uppe på en platt bro. Platt bro, det är ingenting som kan hända här. Vila, vila, vila. Alltså håll gärna bakom plats 20. Gå inte fram på topp 15 eller sånt. Lägg gärna bak en bit. Nerför, nerför, nerför. Vila, vila, vila Nolin. Du är alldeles för långt framme. Nu kan du liksom ändå ha lite tryck i pedalerna Nolin. Bara lagom, men liksom inte... Bara... jämnt och bra tryck liksom, så jämnt som möjligt, och så lägger du på plats 20 eller någonting, 30. Det är lugnt, det är lugnt. För om det skulle vara några som gör utbrytning, vi ska ju inte liksom hänga med på utbrytning nu. Vi vet statistiskt så kommer klungan att komma ikapp varenda utbrytning som sker. Så att vi primärt, ni får självklart liksom gå i utbrytning om ni känner att ni vill det, men teamtaktiken är att sitta och drafta så bra som möjligt, och ju längre bak ni sitter ju mera watt sparar ni. Vi har örnkoll på täten, vi kollar hela tiden om det händer någonting. Så jävla bra är ni. Bra. Bra Petter. Bra, götta in er där. Jättebra Hellström, bra Petter, bra Anders. Så jävla bra. Jävla bra draftat Anders. Du kommer ha diamantben nu. Våga ligga där bak. Riktigt jävla bra. De trycker 380 watt längst framme och du kan ligga och surfa där bak i sticky draft. Fantastiskt bra, exemplariskt. Platt, platt, platt hörni. Kom en liten knick som ett litet tag. Men det är helt lugnt. Vi ska in och genom berget, så går en liten, liten kulle. En liten, liten, liten kulle. Den är knappt som man märker den. Det kommer att vara konkurrerande lag som har personer som kommer att göra leadouts åt andra. Så att det är liksom, det är det som är så skönt. Vi kommer att få en naturlig leadout av andra. Absolut. Och den här stenmuren som är gigantisk, eller bron och tunneln, man kan kalla det vad man vill. Den kommer om ett bra tag. Först kommer det en järnvägsbro som inte är själva bron som indikerar 800 meter. Utan först är det en vanlig bro, sen kommer den här vackra stenbron. Det är 800 meter. Och de som går redan där går ju alldeles för tidigt. Då ska ni sitta med i den klungan som ökar. Så jävla bra. Riktigt, riktigt bra kört. 40 stycken i klungan hörni. Så våga vara en bit bakom. Drafta med, vila, vila. Trampa på lätt växel och hög kadens om ni vill vispa ur benen lite. Jättebra. Jag följer Petter just nu, och sen vi följer allihopa såklart, men Jesper, kan du följa Hellström? Ja, det gör jag. Engel, Jönsson, Olsson, grymt bra kört. Bra Nolin, ligger jättebra.
fortfarande ingenting. Alltså ni, det är helt enligt plan. Nu närmar vi oss Stenbron. Här ska det vara typ 900 meter kvar, 800 meter kvar snart. 1500 kvar. 1500 kvar, ja. Mm. Okej, bra, då har vi rätt. Bra. 1500 kvar, då är det lugnt. Då är nästa bro. Lycka till nu alla grabbar. Ja, det här kan vi. Det här kan vi så jävla bra. Vi tar det här. Riktigt, riktigt bra. Och här framme kommer ju... Ja, precis. Här kommer först den här järnvägsbron. Och sen kommer stenbron. Alltså, var inte för heta. Sitt med i draften. Tänk på vad ni har för power-up. Tänk på vad ni vill ha för växel när ni spurtar. Nu är det ett lead-out. Nu blir det tempoökning. Och häng med i den tempoökningen som blir nu. Riktigt, riktigt bra. Klungan sitter med i tempoökningen. Häng med. Bra. Häng med i den tempoökningen som blir. Härligt. De går alldeles för tidigt längst fram. Nu kör vi framåt. Kom igen nu. Bra, det är fortfarande långt kvar. Var kyliga. Häng med. Bra. Bra. Kom igen nu. Nu kör vi. Perfekt hörni. Kom igen nu. 30, 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ja! Hur fan vi kan dubbla seger! Ja! Åh, vad snyggt grabbar! Dubbelseger! Så jävla kungar är ni! Så jävla kungar! Vilken jävla timing! Erik Hellström 1, Petter Olsson 2. Ni var ju så jävla grymma! Woho! Fan vad grymt man är! Så jävla grymma. Alltså så där ska en slipsten dras, grabbar. Nu ska vi ta i mål Kim Sim här också. Jäkligt bra jobbat. Nej just det, jag ska ju hoppa över och coacha damerna också. Hörrni, fy fan vad grymma ni är. Vilken jävla seger. Dubbelseger, grabbar. Det är riktigt mycket poäng till laget. Ja, grymt coachat. Tack så mycket. Så imponerande. Alltså shit, vilken jävla spurt. Ni hade så jävla bra, jämnt och bra tryck. De var helt slut längst framme. Och Petter börjar liksom sist när jag börjar räkna ner. Så bara omkörningsfil hela vägen fram när jag räknar ner. Wow. Det klipper av. Vi klipper av David, vi hör det inte. Men... Jag fick drop out i spurten. Nej, det förklarar. Sack. Jävligt surt, jag är väldigt besviken. Men jag är jättefantastiskt att höra. Ja. Grym gubbar. Ja, ni är så jävla bra. Jag har tagit poäng där, jag känner mig hur bra som helst. Ja, det är så jävla otur. Men Jesper, har du tid och möjlighet att kolla på Sim? Jag måste faktiskt... Ja, just det. Hoppa ur ett akut jobbsamtal nu. Ja, ta det. Absolut. Tack så mycket. Grymt hörni. Jättebra jobbat allihopa. Jag har drygt 2 Ja. Coaching. Du ska få coaching, Kalle Sim. Grymt. Självklart. Så jävla grymma är ni. Vi ska sätta den här spurten nu, Kalle. Ja, jag har Kalle här också. Ja, grymt. Det är en lång spurt. Ja, bra. Jag följer alla öser, Kalle. Kalle, var kylig. Det är en lång spurt. Du använder fjädern när du vill accelerera optimalt. Sen hjälper inte fjädern så mycket liksom i väldigt maxhastighet. Låt enstaka åka sticka redan. Låt dem sticka. Sitt bara lugnt i klungan. För klungan kommer att öka farten. Så att du sitter bara lugnt i klungan. De kommer att hämtas in där framme. Så ja, sitt i rygg på dem framme, sitt i rygg. Bra, följ med i tempoökningen som blir. Jättebra Kalle, följ med. Det är fortfarande långt kvar till mål, så sitt med i klungan och känn efter vilka det är som verkar dra hårdast. Jag kan kolla.
Du har spanjoren i rött, drar riktigt hårt. Han är helt rött där framme. Han drar riktigt hårt, så han kan du lägga dig i rygg på. Jättebra, spanjoren i rött. Häng med honom fram. Häng med honom fram så får du bra tåg. Oj, vad bra du draftar. Riktigt, riktigt bra. Nu är de inhämtade och du har fått bra draft hela vägen. Så ja, sitt lugnt med nu. Så jävla bra, Kalle. Ruskigt bra, Kalle. Du kan, när du vill så passerar du, så lägger du dig i rygg på de gula istället. Nej, det är bra. Det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt. Nej, det är bra. Du ligger bra, det är lugnt. Ska jag gå på lång? Nej, vila. Vad sa du? Att du... Ska jag gå en lång? Nej. För i helvete. Det är alldeles för långt. Du kommer bara få folk på rygg då. Det är bara dumt. Du, alltså istället så här, ligg där. Ligg stabilt på samma vatt nu. Låt några till gå förbi. Så ja, så ligger du med. Och så har du typ 3-4 stycken hjullängder fram till täten. Och sen så bara hänger du med i den tempoökning som blir nu. Nu börjar det. Ja, och nu kan du trycka, fjädern. Så kör vi. Kom igen nu. Bra, riktigt, riktigt bra. Fortsätt nu. Jag räknar ner åt dig. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Ja då! Snyggt! Du, så jävla bra spurt. Riktigt bra. Jävla vad bra. Riktigt, riktigt bra. Nej, grymt köpen. Ja, grymt köpte jag framme, så jäkla imponerad. Ja, jag laddar upp videon så ni får det på video sen. Men jävla vad bra kört. Ja, det är bra. Jag får tacka för det här. Tack för coachen. Grymt. Fantastiskt. Bra. Bra laget. Hej då. Så jävla klockren seger. Grymt jobbar. Hej då. Hej. Tack och hej.